Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Välkommen till Tea Party, programmet för oss som älskar att titta på, snacka om och framförallt spela golf. Och idag ska det snackas det roligaste som finns, tror jag vi i panelen tycker, och det är Ryder Cup. Med Ludvig Åberg i Europas vinnande lag, hur kul som helst. Och jag känner mig så trygg, för jag har en panel som verkligen kan allt om golf. Oskar Åsgård och Andy Danevil, välkommen hit. Tack så mycket. Annars är det. Är det bra, Oskar? Men det är jättebra. Hur kan det inte vara det efter en Ryder Cup? Jag håller helt med vad du säger. Det är det bästa, det finaste vi har i golfen. Det är grymt. Visst är det. Och du har en snygg tröja. Glenn Eagles 2014 är kanske litet för er tittare där hemma. Och då var du på plats i... Jag var där i min förra kapacitet när jag jobbade på Svensk Golf och det är bland det häftigaste jag har fått uppleva live i golfväg. Så det är en stark rekommendation till alla. Det går ju att få biljetter och ta sig dit. Försök. Man har ju sett en hel del svenskar i sina sociala flöden den här veckan. En hel del som har varit där. Och det är en upplevelse utöver allt annat. En hel del kom igen Ludde har vi hört liksom sådär. Eller hur? Har du varit på plats någon gång? Nej, inte än. Nej. Marco Simone såg ju ut och var häftig. Vi ska prata banan senare. Vad kände du liksom om den här upplagan? Ja, men det var fantastiskt. Jag som faktiskt suttit i den här stolen och sågat lite när vi har sett Italian Open. Ja. Den var ju som gjord för det här eventet. Ja. Även om det såg lite dassigt ut utanför publikleden och sånt. Så den är jätteroligt. Hur cool som helst. Jag tänker så här, vi brukar ju chitchatta allt bra och jobbet och bilen går bra, men det är Ryder Cup-vecka. Så jag tycker vi kastar oss rakt in i den här bilden. För vi var idag utanför Rom i Italien den här gången. Det var också så där lite, hur ska det gå? Det är svårt att ta sig ut till banan 17 km från Rom. Alltså man blir så väl omhändertagen som publik har vi hört. Marco Simone-banan, fantastisk. Lilla tävling Ryder Cup var där då. 30 år sedan USA vann på europeisk mark. Och det hände inte den här gången heller eftersom Europa vann med 16,5-11,5. Och jag tänkte att vi kanske gör så här. Vi tar det liksom bakåt. Vi tar avgörandet och så söndagen. Och så backar vi och pratar allting. Va? Är inte det bra? Det låter bra. Ja. Och då är faktiskt du som lade ut den här bilden. Kanske lite egenintresse med tanke på din nuvarande profession. Men one trace for them all. Liksom lite Sagan om ringen referens. Eller? Men det här är ju ändå avgörandet. Ja, men alltså det här slaget, jag menar absolut att jag är många part i målet för att jag tycker mina kollegor på broadcast som fixade till det där, det var ju magiskt. Men alltså vilket slag. Ja. Vilket slag att avgöra. Mitt i yran tror jag att jag twittrade ut att liksom, är det coolaste slaget som har slagits under press? Det finns ju många slag. Men alltså i det här sammanhanget, han ställer sig upp där. Man har inte sett jättemånga träffar den där green under dagen. Ska han göra en layup Fowler är i vattnet, men samtidigt han behöver vinna hålet. Och vad man har hört så snackar han med Finn och Caddy när han är så här, men vadå, det är den bästa klubban i din bag. Bara slå upp en drive på green. Ja. Och så här, den är ju liksom i luften. Han är bara det är lite så här Jack Nicklaus Masters 86. Liksom. Han tittar inte ens klart på slaget. Och det är ju också bästa slaget, Andy, på 16. Ja, det är fantastiskt. Och vilket hål. Och vad roligt att det blev. Man satt ju under lördagen så att man liksom hade känslan av att fan, jag kan ju göra något annat imorgon. Det liksom skulle vara, men det är häftigt att Ryder Cup, hur det ändå finns någon gång. Det är ett magiskt slag och Ricky Fowler, att han skänker den putten sen också. Jag tyckte han nästan förtjänade Jacqueline Award där. Liksom, han hade ju en längre putt för par, så han slapp ju missa sin så att säga. Så att, men inte det. Både i solen förra veckan så var det ju några amerikanskor där som skänkte puttar till Gemma Dryburgh och Maja Stark där som inte behövde slå puttar i slutet för att, jag vet inte, det är någonting med matchspel. Känns det inte som man ändå så här, alltså man puttar till stickla. Alltså den var inte jättelång, men den är för att avgöra. Jag vet inte om jag är... Alltså jag tycker så var det liksom, det var så mycket... Jag tycker att det är snyggt. Jag blev väldigt glad över att det blev en så hedersvärd avslutning. Mm. Utifrån hur det såg ut på sociala medier lördag kväll. Så ja, eller hur? Man är väl lite rädd att det kommer nog bli rätt hetskt 2 år i New York.
Det kommer lite fylla och lite, lite hån. Det har ju pratats om Beth Page Oscar i 10 år. Mm. Sen de fick det. För New York-publiken är speciell. Så det kan nog bli... Ja, men minns bara senaste Major som spelades på Beth Page. Ja. Och det Brooks Koepka fick utstå där. Mm. Han försökte avgöra det där och han ledde ju med 1 miljon slag. Och inför sista 9 så började Dustin komma tillbaka. Det är ingen publik som... Alltså, där kommer du få höra det. Ja. Och jag tror otroligt viktigt för Europas chanser den gången att några av de här som kommer vara med där, men jag tänker en Ludde Åberg, att han fick känna på det här nu på europeisk mark innan han om 2 år, vilket jag räknar med, kastas in i den grytan. Ja, Nikolaj Høygaard och Bobby McIntyre hade ju bajsat på sig om det. Alltså, det, ja. Alltså, så, det var nog skönt för dem, för de såg rätt skakiga ut. Ändå, ja. Trots den här trygga miljön. Mm. Det är en trygg miljö att stå på första teamet i Cup. Men alltså det känns som... Det är viktigt att vi har fått... Att Ludde har blivit förhoppningsvis den världsspelaren. John Rahm och Rory är kvar. De 2 har varit Rose. Jätteimponerande. Justin Rose den här helgen. Ja, så häftigt att se både hans ledaregenskaper men sitt vilket spel. Ja, verkligen. Och puttning. Så att nej, vi... Men det skulle nästan behövts. Vi hade behövt en Ludde till, tror jag. Mm. Till nästa, alltså någon sån här liten... Ja, och sen ska de ju hålla sig kvar. Hovland och Rahm är nog... Men Rory har haft så otroligt många bra år. Han ska hålla sig kvar, men jag tror han är så motiverad. Så att han... Ja, fast han är ju Tiger. Alltså, ja. han är tyvärr vinner. Han är inte lika deadly när det kommer. Men han kommer inte ha en svacka. Nej. Alltså, I Ryder är han vassare. Men det är intressant, för när veckan startade så stod han på 12-12. Alltså han hade inte alltså en vinstprocent som var över 0,5 så att säga. Utan han, han är också ofta den du slänger ut din första match som ska leda laget. Så han har inte fått möta Sam Burns eller en trött Harman. Utan han har ju alltid fått möta en Tiger. Så att det ska man ha med sig, den statistiken. Den är lite missvisande. Att han får alltid vara den som trampar stigen. Ja. Och det fick ju, om vi då går igenom söndagens singlar allihop, så vi tar de 4 i taget här, så var ju då John Rahm, Scottie Scheffler precis det man vill ha av en första match i ett sånt här, en sån här match. Den är grym, den är ju så här, det är en sån här hyllning till liksom matchspel överhuvudtaget. Liksom. Det var ju som en tungviks boxningsmatch där verkligen. Det är bara, som du säger, du bara titta på hur färgerna fördelas. Det är blått och sen är square, sen är rött, sen är blått, sen är blått, sen är rött. Så det är liksom fram och tillbaka. På något sätt känns ju så bra som bägge spelar, känns ju delning på något sätt som så här... Det är som så här en välspelad schackmatch som slutar i remi. Det är på något sätt svårt att se att det hade kunnat ta vägen någonstans. Ja. Eftersom båda spelade bra. Det var ju inte så att någon riktigt gav bort det, även om det kändes som att Rahm strulade till det lite där i mitten. Liksom. Mm. De kommer ändå tillbaka och vilka slag de levererar ovanpå varandra hela tiden där på slutet. Det var Men Scheffler puttning, alltså den är skakig. Ja, men ändå så tycker jag... Ändå något bättre nu än under året. Ja, men jag tänker, för nu så jag satt ju såg verkligen allting under slutspelet för jag jobbade med det. Men nu så tycker jag ändå några puttar går i. Alltså han är ju tidigt in i Phil Kenyon-samarbetet, men alltså det där kan bli bra. Jag är mer orolig för match 2, Colin Morikawas puttning. Hans chipning. Han känns lite också... han känns lite färgad av Kentley och spelar han utan keps helt plötsligt och höll på. Men Morikawa är inte den killen som ska hålla på. Han borde bara fokusera på det han är jävligt bra på. Det är slå en trött liten fade. Punkt. Ja, men precis, för det är någonting. Det är skön sågning av det slaget. Trött liten fade. Nej, men om vi tar match 2 då, den var en av få som jag, för jag blev rätt nervös när jag såg söndagens singlar, men det var en av få jag kände att Hovland, det finns inte en chans att han förlorar. Alltså Scottie Scheffler med egen boll sådär, men ändå, jag trodde verkligen på John Rahm också, det blev en halva. Men Victor Hovland kände jag mig supersäker på. Då har han ändå gått 4 matcher innan det liksom. Han spelar ju bara... Han spelade bara en hållare på förmiddagen där igår, han är i lördags. Men till hans credit, vilken insats att gå... Och gå 5 matcher och leverera 4 poäng. Jag tyckte det var en av kaptensmissarna. Han skulle aldrig spela att... jag tyckte inte han skulle spela igår eftermiddag. Eller förlåt, lördags eftermiddag. Är det med beslutet att vila Rahm istället för...
Han vilade ju bra. Ja, men jag tror Hovland kostade mer energi. Ja. Och sen, nej, jag hade behållit dem som bara ett forsampar. Ja. Ludde och Viktor, jag tror de är liksom, och så kan de sprida den glädjen. Mm. Så hade jag gjort. Men, och sen tyckte jag var lite förvånad över, jag hade nog inte gjort, nu är det så här, it's a success. Ja. Men vi visste ju att de skulle ställa upp typ så här. Jag hade slängt ut en Stracka eller sånt i början och haft liksom fullt. Ja, för nu blev det ju, när liksom match 7-12 så kunde jag bara se Fleetwood ett tag som vinnare. Då blev det ju jättenöjligt plötsligt. Det var lite så jag kände att om inte, alltså för det är ju inte oväntat att, alltså det är ändå Scheffler, Morikawa, Cantley, Sam Burns lite konstigt kanske som fjärde. Men hade de gått ut så är det lite precis som att har vi dratt Arsenal. Ja. Så, för vi visste att de skulle göra så. De hade inget alternativ. Så där tyckte jag det var lite märkligt. Jag håller med. Jag satt också och mässade lite med polare där och tänkte så här. Okej, blir det lite mer utspritt nu? Att man behåller, att man har liksom, man har några av de här givna riktigt starka. Och sen så liksom sparar man lite mot slutet. Samtidigt kan jag ändå tänka mig, det blir det här. Börjar du se det som gjorde det spännande för oss igår? Och liksom att man ändå satt lite som på nålar där under ett tag. Var ju att i det här mittenpartiet så blev det väldigt rött. Men om vi tänker tillbaka till Medina, om det händer i början, det blir ju även för spelare som Rory och Ram och Hovland, om de ligger längre bakåt i kedjan på något sätt, så känns det som att den pressen ökar ytterligare på något sätt. Mm. Alltså nu skickas de ut med ett väldigt tydligt uppdrag. Bara ut tidigt, blue on the board, och det kommer liksom... Och det var ju väldigt blått i början, så att då blev han ju geniförklarad direkt, Luke Donald. Ja, men det här blir spännande, men det är det som är tjusningen. Match 3 då, Rose kämpar ju tillbaka. Cantley efter vändningen där på lördagen. En spelare som verkar vara den som kan... Ja, men som de har lite pratat om det. Är det någon förutom Justin Thomas som inte levererar så många poäng, men som liksom tar det här med bortamatcher för USA på rätt sätt? Det verkar ju Cantley göra lite grann. Morikawa, som du säger, han kan inte av med kepsen, för du kan inte hantera att vara cool mot bortafansens banter. Du har inte det i dig. Nej, men det måste man ju ge Cantley. Att han, alltså, det lät ju som att han ändå fick utstå en del där under, alltså, under lördag eftermiddag och söndagen. Det hanterar ju han bra. Klart bättre än han ska göra det. Det är kul också för hans personlighet som gör att man aldrig tror att han har haft en bortamatch hela sitt liv. Det får man ändå ge honom cred för. Han står inte så högt i kurs. Nej, verkligen inte. Och det var ju rätt spritt också att hans insats godkänd. Så nej, han 2,5 år efter var det med ett tag. Men kan inte läsa, det är ju så oacceptabelt. Ja, det är det. McIlroy städar bort Sam Burns då, taggad McIlroy och får vinna. Han hade bestämt sig. Tyckte ändå Burns reste sig efter en horribel första foursome. Ja, men tittar man också på, om man gräver ner sig i lite strokes gain data från igår, så spelar ju Sam Burns väldigt bra. Så ja, den där matchen, det är en bra match. Ja, precis som Scheffler Ram. Det är otroligt hur man kan gå från den fredagsmorgon. Han var ju överallt på planeten. Ja, exakt. Det var så jag kände att jag hade gjort bidragit med. Ja. Alltså han var överallt. Och sen, han är ju, då kändes det som att han skulle inte gå ut som spelare 4. Nej. On a mission, utan han var ju mer än Bobby McIntyre match 12. Ja, men där. Precis. Ja, men det var, då fick han ju lite när du bara med för en skottisk kompis. Nu kunde han ju ändå städa bort lite av det. Att det visade inte det där också lite på det här lite så här. Det här hör ju till liksom, men efter ett sånt här så ska man ju liksom nagelfara och titta igen. Liksom, vad var det som gick fel i USA här? Men det ena så här, han lirar foursome för att han är Scottie Schefflers polare. Mm. Det är så här, han är ju bevisligen mycket bättre att lira sin egen boll. Ja. Än vad han var att lira foursome där och komma in den där fredagsmorgonen och försöka göra det ihop och liksom slå vart han. Alltså, men så som de agerar hela fredagen så måste det ändå... Det måste ha varit någonting i det rummet. Alltså att någon var sjuk. Att Ricky inte spelar alltså mer än en forsam. Som han kommer från en sån stark. Han är också en sån kille som jag upplever. Han kan ju bägge formerna. Bägge formerna, men även personlighetsmässigt. Och faktiskt lite mot publiken. Det är svårare för oss att häckla Ricky Fowler. Det såg man ju på invigningssammanhanget. Största jublet i USA-laget. Vi gillar ju Ricky liksom. Så det är lite märkligt. Men alltså, säkert Johnson är väl också...
Som europeer gör man ännu mer när man skickar dem i dammen på 6. Han och Kent. Det är inte så många som swipar höger på honom heller. Alltså, Nej. Vi går vidare då. Max Homa som ju verkligen spelade fin golf. Efter första matchen så spelade han ju väldigt fin golf, Max Homa. Ja, men helt klart bäst i amerikanska laget. Ja. Alltså vilken upphämtning han gör. Och han kommer ju vara lite hjärtat i USA Ryder Cup kommande två upplagorna. Han är ju inte så purung som man kan tro eftersom han har ju grindat väldigt länge innan han blev världsstjärna. Det här, hur tänkte ni när ni ser honom där på 18 och han tar det där beslutet och tar den droppen? Ospelbar. Ja. Moget. Väldigt moget. Och kände ni det i situationen också att han gjorde rätt? Ja, det är grymt. Ja. För Hack ner i bunkern och upp och i, tänkte du? Ja, men jag, så här, vi hade lite watch party hemma hos mig och vi satt där och vi bara, vad är det som händer? Ja. Och efteråt känner jag bara så här, det här borde visas för alla liksom, juniorsektioner i hela landet. Ja. Liksom, alla aspirerande, duktiga golfare ute måste titta på vad han gör här och liksom inse att det är så lätt att bara fastna i den här situationen och göra precis det så här, ja men okej, hacka ner i bunkern och så slår du ditt fjärde slag där istället för att droppa den när han hade ett bra läge. Jag får min fru satt bredvid också och frågade samma sak. Men varför? Så han kan väl bara, nej. För det är så högt, han skulle förmodligen stå i bunkern. Och du får ett skaft lut som blir att den kommer att sluta. Han kommer inte få någon fart, den låg ju så tjock. Så den kommer vara kvar och då ger du bort hållet. På detta sättet så tvingar du ändå... Fitzpatrick att sätta en putt. Det visste han att inte Fitzpatrick skulle göra. För Fitzpatrick kommer ju aldrig få ett wildcard till Ryder Cup. Aldrig. Nej, alltså hans record nu, 7 lost, liksom väldigt, väldigt märkligt. Han känns lite mjuk i de där situationerna. Det är lite konstigt. Morikawa. Han ska anteckna sina slag och så spela sin golf. Han ska inte liksom, sånt här är inte han gjort för. Men om man tittar på det liksom så här, det slag han slår när han vinner US Open och hur han levererar där. Så han kan ju bevisligen leverera i stora sammanhang. Men i Ryder, som kanske är den största pressen av alla, det känns ju inte som att han har klivit in där. Han är en blivande vicekapten i Ryder Cup. Mm. Han kan alltså inte hålla på med statistik och hjälpa. Alltså, Molinari-typen är precis. Tyrell Hatton däremot kommer ju spela den här tävlingen. Vilket 92. Monster. Grym. Mot Brian Harman som ändå är en välspelad match det också skulle jag säga. Sen då som Koepka gick ut, träffade alla greener, bara visade luddat, du, alltså det där på foursam, jag skiter ju när någon annan slår min boll, men när jag spelar min boll, då, sitt ner. Jag känner så som jag kan tänka mig att han ändå mådde ganska bra av Brooks alltså, och få ta någon slags mini-revansch där efter förnedringen. Lördag förmiddag. Jag tror på riktigt att Koepka, det enda han bryr sig om är om han vinner sin singel. Han skiter i om USA vinner eller förlorar. Det känns det nästan som. Ja, jag kan vara med. Det känns ibland lite så här. Jag vet inte. Vem vet, men... Han är ju koriander. Alltså även, det känns som att jag har olika svar på vad jag tycker om honom beroende på klockan 9 eller 10. Men jag älskar ändå honom. Alltså, just att det är så skönt att det får finnas... den typen av personlighet. Alltså Cantley har ingen personlighet. Ja. Men här är det ändå någon. Och sen så ser du honom i Netflix-serien. Då ser du liksom när han är hemma med Jenna. Och liksom ska vi gå om för pengarna och säkra våra barns framtid. Och bla bla bla. Men han har ändå 5 majors. Alltså man glömmer. Och jag säger så här att Ludde är ju nya Brooks Koepka. Mm. Golfmässigt. Alltså, de spelar ju väldigt likt spel. Liksom. Det händer bollflyktsmässigt. Ja. Tycker jag. Ja, precis. Ludde är nästan ännu bättre att putta nästan. Ja, men Titti Green tänker liksom. Alltså, det känns det som att Ludde, skulle du sätta vilken major vinner han först så säger jag US Open. Ja, möjligt. Mm. Men förlust där för Ludde. Vi ska prata om hans andra matcher strax. Justin Thomas gör ju då jobbet. Sepp Straka gör ju det spännande där med hole-outen på 16:e. Apropå kepsar kändes det som att Thomas hade... skulle ut lite sådär George Costanza liksom spotting raccoons, men det är liksom, han hade lite svårt att inte ha kepsen på sig där kändes det. Jo, men som sagt, han hanterade ju på rätt sätt att hålla på och vinna. Jo, jo, det gör han, men det, såhär, det känns som att hans spel nästan led lite om att han inte... sen så då Schaufele, det är lite sväng i matchen då, vilket man förväntar sig med Nikolaj Højgaard. Han gör väl en massa birdies och en massa annat. Men Lauris fight tillbaka var imponerande. Verkligen. Match 10.
Och här ska jag också säga att igen, om man tittar på data nu, jag menar, Spieth fick utstå rätt mycket kritik under veckan för att liksom inte ha hjälpt JT överhuvudtaget och inte varit på banan. Men i den där singeln, då är han alltså bland den övre halvan av dem som, alltså igen, strokes gain mest, men tittar man, bryter man ner så är det ju bra golf i den här matchen. Det är ju rivstart han gör också, och slår in några birdies och sådär. Så den var ju väl, alltså, väl spelad. Ja, det är spännande. Jag förlorar 500 spänn till min son. Jaha. På lördagen. För det finns inte en chans att han spelar eftermiddagen. Jo då, pappa. Ja. Då vinner min son, fattar att ett bett handlar om att man vinner eller förlorar. Han trodde bara han kunde vinna och inte. Så han hade tur. Men han, och hur gammal är din son? Jag tänker månadspengar. Ja, det kanske är samma. Men han, jag sa det mer som ett figure speak. Men han var fan. Ja. men att han gick ut och spelade eftermiddagen, det var jättemärkligt tyckte jag. Ja. För han, alltså, om Sam Burns var dålig i foursomen på fredagsmorgonen, så var ju Jordan Spieth. Alltså jag har väl sett honom så dåligt, tror jag. Men är det lite att USA tänker att vi har varit för reaktiva som kaptener? Vi har en plan, vi måste hålla vår plan. Eller det är någonting, de får ju aldrig till det. Men det är nästan som att har de, jag upplever det här ibland så här, Europa har så här, som alla bara, okej, plan A, plan B, plan C. Om inte den funkar, vad gör vi då? Och så vidare. Jag menar, när man får höra att så här, Brooks och Scottie, de visste inte att de skulle gå ut och lira foursome. Det var lite wingat att de skulle ut och lira foursome där på lördagsmorgonen. Mm. Och så går de ut och förlorar 9-7. Ja. Och måste JT och Spieth alltid spela upp? Absolut att de har gjort det bra. Men som du säger, han var ju inte bra där innan. Ska han då vara ett, liksom, ett sänke för JT? Är det det bästa? Jag vet inte, det känns som att har de tänkt igenom alla de här scenarierna? Nej, men det är så mycket faul att sitta på bänken den eftermiddagen istället för att han och JT, som bevisligen kan gå ut och få lite momentum. Så, nej, det är, men som sagt, Zach kändes, det var svagt. Jag tänkte, det var inte det svagaste som vi kanske har upplevt i modern tid. Ja, det jag tror att amerikanska laget är nog egentligen i det lagrummet och de spelarna som är så har ändå, men lite mer än kemien, alltså, nu har inte jag sett amerikanska presskonferensen efter igår. Men det var nog inte så mycket pajkastning, tror jag, där. Nej, men det gjorde de inte. Men till det du säger, Zach Johnson, han är ju utklassad i kaptensmatchen. Ja, verkligen. Luke Donnelly. Från någon som så här, hela tiden alltså, känns det är som 9-7. Ja, det är 9-7. Ja, det är liksom, det är nästan 10-8. Men det är verkligen, det är så här. Han har Lukas svar på allt, det känns genomtänkt, det är liksom förberett. Och Zach, han fick ju knappt ut ett svar på vissa frågor. Man blir så här, men vänta, det här, har du tagit det andra jobbet, bör du väl vara redo på vad det innebär? Liksom. Det gör att jag tror att det var någonting. Dels typ de hade lite sjukdom och sånt där, hade de. Men alltså att Cantley och det där med Schaffler, va? Ja. Att det är så, det tror jag på. Ja, men det kanske är infekterat in och då är inte Zach. Och han är inte den som kan liksom stödja det. Han säger, kör en liten stil. Nej, och då saknas det också lite ledare. För det var en sak om Tiger sa, nu håller ni käften. Mm. Ja. Då hade de gjort det. De har ju inte den personen längre. Tommy Fleetwood då och Ricky Fowler. Vad är det som gör, han är hole-outen på 12:an för Eagle, vad är det som gör att det sträcker 16? Ryder Cup, det är ju liksom 4-5 om dagen, känns det som. Medan det är ett sånt där highlight-slag för vinnaren i en vanlig PGA-tävling. Varför blir det så här i Ryder Cup? Det är egentligen att de lyckas göra det som vi försöker träna på. Vi försöker stanna i nuet och slå ett slag i taget. Mm. Och i och med att det är matchspel som premierade, sen så klart att här blev det liksom de bästa i världen. Mm. Det är precis som den bästa tennisen spelas ganska ofta i en US Open-final, vilket borde vara lite... Som de magiska slagen slutar med. Så att jag tror att de bara helt enkelt, när han slår den, han funderar inte på att det är vatten bakom. Han funderar inte på vad händer om jag chockar den. Han vet att han måste sätta den. Mm. Hur ska jag sätta den? Det är det här slaget. Ja. Och så gör han det. Utan ifs and buts. Det tror jag är... Nej, men jag tror helt rätt på det. Det är ju matchspel. Ja. Det är det som är grejen. Och det blir ju det häftiga att det är inte bara att du får så här, du får några av de absolut bästa, mest osannolika, så extremt hög kvalitet på golfen. Sen får du också en del slag som blir så här, vad hände där? Liksom, som vittnar om den otroliga press det är att spela. Sen hade det inte hänt utan den publiken. Hade vi spelat ett Corona Ryder Cup helt utan publik, alltså så här... Mm.
Nej, men exakt. Precis. Det, för de ser ju framför sig, du vet som Tommy Fleetwood den på lördagen, no look, när han liksom vet att titta på publiken så här. Nu var inte det någon avgörande eller för någon poäng sånt, men det är ibland det coolaste som har hänt på en golfbana någonsin. Och det gör han ju som du säger, bara för att publiken är där. Eller Max Homa som han avgör sin match på, eller den lagmatchen där på lördagen, samma sak. Liksom. Det är också så här otroligt, liksom, de som vill vara i det där sammanhanget växer ju då. I den och det gör ju att du tar lite mer risk. Ja. För du vet att alltså i New US Open eller en vanlig Europa-tour-tävling. Får inte sätta dubbelbogey i spel. Ja, så slår de 7 vänster. Nej, men på riktigt, här är det till och med så att även när de är 1-2 upp, den andra har missat vänster och du ska slå den, du ska slå den 7 meter höger om. Så känner de lite, står inför 10 000 på en gladiatorläktare. Ja. Det är klart att jag vill sätta, alltså så det är därför en del av missarna också kommer. Alltså när de gör fel. Ta det när de spelar bestboll, det blir så här, då är det ju så tydligt att det spelar ju, alltså gör du inte birdies där, då är du inte så himla mycket värd. Alltså, så det blir här, det tvingar ju verkligen matchspel i den här formen. Och har motståndare slagit upp sig nära, då finns ju du, liksom, Tourgolf annars 72 slagspel. Det handlar ju typ om riskminimering. Missa på rätt sidor, ger dig massa chanser. Det är ju typ ett, det är lite moneyball över det. Liksom. Det är ett statsgrepp. Det är kul att se. Det är så otroligt att se honom på ett Ryder Cup. Ja. Som i, både i Paris och denna. Och att han inte har funnit i USA. Nej. Det är ju liksom skit. Inte... Eller hur det kan bli på söndagar i majors. Ja, alltså att det blir så, det är ju det är obegripligt sett till vilken, liksom, vilken jätte det är som kliver fram. Och match 12 då, imponerad av Bobby McIntyre måste man ändå vara. Wyndham Clark där, de två röda på hål 13-14, där man är ju supernervös. Men starkt att vinna ankarmatchen av en rookie. Absolut. Sen ja, det sen är ju inte ska jag säga jag var ju inte jättetrygg där ett tag under dagen när det såg ut som att om det här landar i Bobs knä här då. Ja, men där måste man ändå ge att Lowry Fleetwood med det hjärtat liksom att ha de där match, det är ju så de nu tänkte 10-11 fall det händer något. Då har vi också de som vems fel ska det vara? Lowry Fleetwood kan ju bära Europa på det sättet, på både win or lose så att säga, så att. Men absolut, cred. Han vann sin match som rookie och gick obesegrad. Och det ska han nog visserligen tacka Justin Rose lite för i de andra matcherna. Och sådär. Imponerade av Rose. Ja. Vi backar då till fredagen och lördagen. Och då går vi tillbaka till 4-0-sessionen, fredagens foursome. Rahm Hatton ut först. Ingen av dem svor fram på 10:e hålet. Det säger en del om hur bra de spelar. Och sen då Hovberg, Scandi Sensations, vad vi nu ska kalla dem, som vinner. Och Straka Lowry, jag var ju aldrig orolig över den kombon. det är sånt där som får amerikaner att klias i huvudet när de tittar så här, bara, sorry, who's that? Shane Lowry's bara, nej, det är en uppenbar seger. Det var kanske det man var orolig för, men vilken passion. Och ja, men det, är så här, det är den koden de inte knäcker i. Liksom. Nej. Och Rory Fleetwood då, det är väl någon slags TP5 foursome, det där kanske möjligtvis. men 4-0 där, absolut roligast då. Åberg slog ju gärna rätt dåligt hela veckan egentligen, men här får jag ändå i första sessionen sänka några puttar för hålvinster. Ja, men tycker på green, det var ju liksom, han pikar inte där vi är vana vid att se honom. Nej. Han var ju inte Brooks. Alltså, fast för tee var han, jag tycker man ska ju ändå ge honom massa cred för han det sätter ju hållande lägen. Precis, man kan ändå, liksom, för den som vill vara kritisk mot Ludde kan man ju titta på det och säga så här, ja han liksom, han spelar, vad blir det, fyra matcher och 2-2. Och kanske inte visar upp sitt bästa spel på söndagen och sådär. Men alltså, och Hovland var grym. Mm. Men it takes two to tango. Hade inte han, alltså en foursome, hade han inte klivit in? Nej, det är ingen lätt spelform att gå in och leverera. Och han sätter ut dem från 10. Man kan inte gömma sig på något sätt. Exakt. Och visst, några hjärnslag som han säkert hade vilja slå igen. Nej, jag försöker hålla mig till neutralt. För nu sitter vi här och vann. Men jag bara så här, hade de förlorat så hade vi kanske känt så här, men Ludde kommer inte upp i den. Alltså vi har enormt höga krav på Ludde. Ja, det är precis. Det är orimligt. Eller förväntningar i alla fall, skulle jag säga. Ja. Och jag är så glad att det gick så pass bra. Och som du var inne på, att han fick göra det här på hemmaplan. För jag tänkte det här, alltså nu alla bara, det är sånt otroligt tryck i Sverige nu på Ludde. Och vi är så enormt glada över det här.
att det nu kommer lite på här sidan med Ludde och Vincent och andra. Men det kan bli Fitzpatrick på Hazeltine. Alltså det var det jag var orolig för hela tiden. Så det var så skönt då när man såg på inspel och sånt och så gick de och snackade svenska och norska. Ah, han kommer gå med Hovland. Då kände man ändå vilken bra resa. Så smart av Luke Donald också. Och vilken så här, vilken spelare, alltså till Ludde här, alltså så här, vilken, och kliva in i det här sammanhanget. Och det känns som att, ja det är liksom, det är en pressad situation som man inte har varit i tidigare och får känna på det där. Mm. Och då ser man på fredag morgon, kanske inte liksom spelet är precis där han vill ha det, liksom så här, jobbar sig in i det klart. Alltså han fallerar verkligen inte under den här pressen. Nej, det jag tycker det vittnar om otroligt stort i honom som spelar. Peter Hedblom på Grannkanalen var inne på, som var reporter på plats där, att tänk vad han kommer att lära sig inför att leda in på en söndag som han gjorde på Wentworth och liksom majors och sådär. Det är ju ingenting, alltså det här. Nej, och det är därför sen jag ställde om kravbilden, det är ju för att jag har liksom på något sätt bara accepterat att han är omänsklig. Alltså jag håller, så det är bara, jag vill bara säga så att det inte tror något annat. Ja, men det är som norska kommentatorerna sa om Hovland nu här på slutspelet, att vi trodde vi liksom sett toppen på denna gutten. Men liksom det har vi ju inte gjort på Ludde, alltså och det är det som är så kul. Vi sågar ju Fitzpatrick lite grann. Vi ska bara påminna oss om det härliga med Europalaget på fredagens bästboll där. Det kan inte vara det här, men i starten var det ju Fitzpatricks, var han 600 efter 6. och då får dra fram Rory lite. Här bar han ju Rory verkligen i den här matchen i det läget. Men det är väl också så här, det är väl en stor del av vad Ryder Cup är. Det är så här, man kan sitta och analysera en singelmatch och hela det här. Det blir lite som Shane sa på presskonferensen. Jag är helt okej med att vinna 0 poäng bara vi vinner kuppen. Mm. Och det blir så att de går in, de gör sin roll i det läget. Ja. Jag menar, hur viktig är inte den här starten och den matchen? Som är den enda segern ju på eftermiddagen under den sessionen. Hade det blivit 4-0 där. Men det är ju väldigt Europa på något sätt. För jag tror Peter Hansson fick inte spela mycket på Medina. Men det var ju någon som gick bakom honom när han gick från 4 ner tillbaks till 2 ner. Som jag blev inspirerad av att du tog hål. Yeah. Så skulle jag aldrig en amerikan säga, you lost. Nej, jag. Men exakt. Fråga Per Ulrik och alla som var med 95 på Oak Hill. Ja. När de såg, när de skickade ut Sebby i första matchen där. Ja. De vet att han inte har träffat planeterna. Spelade mot Tom Lehman, tror jag. Och de är lika efter 9. Och laget bara, wow! Ja. Sebby, det är så här, nu gör vi det här för dig. För vi ser att du krigar här. Liksom. Ja. Ja, det har ju en cool psykologisk effekt. Men väldigt avgörande här, 4-0. Men det är väl de här vändningarna från Justin Rose och Bobby McIntyre. Och sen så då Rams eagle-avslutning. Ja. Där har ju liksom Europa den här lilla stolpen in ändå den här veckan. Ja, att gå och lägga sig fredag kväll utan att de har haft ett rött slutresultat. Ja, det är helt sjukt. Det är unheard of liksom. Ja. Och där tror jag, och då såklart på bortaplan för dem. Så jag tror där var ju... Kuppen. Det var liksom kuppen lite så och sen går de ut och förhåller sig rätt bra. Och där ska man också säga, med det resultatet så ska vi nog vara glada att det var Forsan först på lördagen. Ja. För jag hade gått och lagt det. Hade du gått och lagt det med 7, vad var det, 6,5, 1,5 va? Hade du gått och lagt det med det och sen gått ut på bestboll, då tror jag de hade, det hade varit som det var då, kanske till och med en 4-0 och så hade det varit spel igen. Och lördagens foursome då avslutningsvis från tidiga session, så måste vi ju ta fram den här 9-7-segern. Vi ska också nämna att Kepka och Scheffler, alltså 5 majors till Kepka och världsettan Scottie Scheffler, men de spelade sin foursome-boll som de då inte visste de skulle spela på 41 slag ut också. Sen så är ju Ludde och Victor 6 under på en foursome på 12 hål, tror jag, eller om det var 5 kanske. Ja, säkert. Ja, så det är ju också, det är ju 9-7 är ju att det är 2 planeter och helt olika galaxer. Men verkligen, det här rekordet jag tycker blir så häftigare av att det är Scottie Scheffler och Brooks Koepka. Ja, alltså hade det varit liksom Wyndham Clark och Sam Burns, så hade det liksom försvunnit lite mer. Men de som sa, det är inte Tiger Woods mot Steven Ames, utan det är liksom... Exakt, nej men precis, det är verkligen inte det. Nej. Det här kommer ju aldrig slås. Det kommer aldrig slås. Och eller hur? 9-7. Alltså det är ju... Otroligt kul. Helt otroligt. Och det är också den här segern som gjorde att man visste att Koepka skulle slå Ludde på... söndagsingen, tyvärr. Sant. Ja. Ja, han hade nog lite extra motivation. Jag ska inte säga avslutningsvis, för vi har ju bestbollen kvar. Då kommer vi in lite på det här med Hatgate då, och vi ska beröra det väldigt, väldigt snabbt då.
magiskt att de hittar detta. Detta är liksom tack vare sociala medier. Ja. Så hittar man på den här låten liksom live. Det är ingenting som är förberett. Nej, men, ja, men det här är Europa-fansens banter. Ja, men de hittar på låten. Det är liksom så här, om vi tittar till liksom... Jag får be om ursäkt till alla amerikanska vänner, men och New York-vänner då. Men alltså så här, det här är ju fyndigt. Ja. Och det är ju fyndigt och det är ju roligt. Det finns ju en glimt i ögat här, det gör ju. Ja, och Patrick klarar av att ta det. Ja. Det är ganska annorlunda tror jag mot vad det finns risken att vi kommer se på långa armen när det blir liksom så här. Det här är liksom roligt och banter och sång och sådär. Så att, men Cantley vände ju den matchen då, vilket var väl den stora grejen. Slutresultatet är om alla sessions så har vi det framför oss här 16,5-11,5. Singlarna 6-6, men det är ju lite med en asterix för att den sista matchen efter Fleetwood har satt upp den på green och avgör så. Ja, det är som på det båda håll. Men på båda håll. Det är ganska jämnt. Lowry hade nog gjort lag en börd om han verkligen behövde det. Han gick ju och firade. Sen. Det var så Rory sa till honom. Finish the job. Jag tror på riktigt att han gick in på toaletten där. Han hade en vattenflaska. Jag tror fan han hällde upp. Han hade något gott i en Guinness-bagen. Hovland och Hatton stängde efter festen. Såg jag de lade ut på fyra tiden på lågoddsare. Verkligen lågoddsare. Banan, Italien, ska vi tillbaka till Marco Simone tycker ni? Är det redan så att man är 2031 som inte är inbokat, ska vi liksom bestämma det eller? Nej. Måste det runt i Europa? Det måste runt i Europa, ja. Det tycker jag vore jättebra. Men Sverige måste ha det, alltså blir man inte varje gång det här får med sig till i din studio förut och sagt det här att man, det smärtar ju något otroligt att vi inte har haft det här. Vi hade liksom, vi har haft förutsättningarna. Ja. Hur coolt vore det inte att ha det här evenemanget i Sverige? 2031, ja. Fantastiskt. Mer sång då. Vi måste bara prata om de briljanta fansen. Första 10, lite vad ni tyckte om det. Vi lyssnar här bara. Underbart och också kopplingen som spelarna har till det här fansen är alltså att Rory står uppe i bussen och sjunger att Europe is on fire and, och den och även då den här låten. Men det som är så magiskt här också är så här, då spelar de på någonting som publiken har gjort där under veckan. Ja. Det känns så här, för Europa så blir det så här, det alla kommer från olika länder, liksom förenas under EU-flaggan. Mm. Det är liksom inget som är så här supernaturligt. Nej. Men så här, men Ryder Cup betyder något. Och det, liksom, det betyder något för oss som sitter hemma och tittar på det. För de som är där, det blir den här interaktionen. Det blir som att supporta ett fotbollslag eller något, där det känner, finns en connection mellan. Jag säger ju inte att USA är dåliga sportfans. De är fantastiska sportfans, de älskar sin sport. Men just den här kopplingen mellan spelarna och fansen, att ja, men vi plockar upp de låtarna de har sjungit på första 10. Jag tror på riktigt att om du skulle ta amerikanska laget, om de bara fick se det senare i klippet. Men ja. Varför sitter de och sjunger att de är på höger sida av bussen? Alltså de skulle inte koppla det. Inte koppla det. Ja. Och det är så tydligt att Europa är ett lag. Europa... De vill det här. Alltså, det finns ingen där. Det finns ingen på Europa-touren. Nej. Som inte skulle vilja spela. Alltså, som skulle tacka nej. Eller ens fundera på tanken. Det är, som Rory säger. This is what it's all about. Ja. Alltså, det är den här veckan som livspelarna får känna på vad de har tagit för beslut. Ja. Rätt eller fel. Mm. Men där stöttar jag honom. Alltså, jag har inte haft någon problem med liv så. Men det är klart att Henrik hade ju... Han kan sitta med sina 500 miljoner. Ja. Men det här, här vill de vara. Ja, punkt. Så är det. Jag ska bara, det sjöngs även i coachbussen, i spelarbussen. Det var lite nördigare där. Ni ska få lyssna på det sen om ni tar vad det här är för någonting. Meo! Meo! Spelar kommer, we wanna go steep. Meo! Meo! Spelar kommer, we wanna go steep. We love you, Joe! We love you!
Joseph Mayo, Joseph Mayo och förvandlingen av Hovlands närspel. Karma, exakt. We wanna go steep. Alltså, Victor Hovlands attackvinkel neråt. Brantare attackvinkel. Minst 45 grader spinnlopp. Ja. Precis. Joseph Mayo och Victor Hovlands coach sen Riviera, tror jag. Och de har ju, nu är han ju plötsligt en av världens bästa chippare. Satte tonen ganska fint där när han sätter den på första hålet. Allra första som jag tänker mig att Joseph Mayo myser lite i det läget. Och Shane Lowry på tee. Ja, exakt. Precis. Det är det första som händer. Ja, vilken start. Nej, men det ska vi säga också att vi har pratat om i tee-party mycket. Vi har 3 av topp 4 i världen. Och i laget. Men de tar också 10,5 poäng, de här 3 spelarna. Som är 3 av topp 4 i världen. Så att, imponerande. Just det, fridropp eller plikt, där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och rätt mycket som jag fått av er tittare under veckan. Vi börjar med amerikanska laget, fredagens truckerkepsar. Vad är en av dem, fridropp eller plikt? Andy? Fridropp på kepsen, däremot så får de plikt för att de hade inte likadana. Nej. Kort så. Yeah. Jag sekunderar det helt. Det kändes väldigt märkligt. Det ingår väl. Yeah. Ja. Vi, och sen en annan grej som har varit väldigt diskuterat är Europas lagkläder. 2 exempel här från lagsessions. Vad gör ni i Europas klädsor? Får vi till det? Är det fridropp eller plikt, Oskar? Fridropp på lördags outfiten. Mm. Jag tyckte det var jättesnygg. Jag tycker det är snyggt när de drar ihop lite andra. Alltså, jag vet inte, den här vissa färger som, ja, det blåa kanske inte var helt perfekt där på. Hade hellre sett lite mörkblått i outfiten, ja. på både fredag och söndag. Jag fattar. Jag känner Magnus Brasta, så det är fel. Det är så mycket plick. Det är så dåligt. Alltså, så där får ju inte världsstjärnor se ut som spelar golf. Alltså, de är svettiga. Det är så brutalt. Alltså, det är såna färgkombinationer. Det är 4-5. Kepsarna, de här borden. Alltså, det är ingenting är snyggt. Och ingenting. Alltså, det var som när jag fick i vår, min liknande av den här chatten. Liksom, är de helt färgblinda? Är de helt... Och sen undrar man ju... Alltså, hur tänker de... Nej, det är bara så fel. Jag blir så det är plikt, säger vi. Ja. Vi går vidare då. Outcome IQ. Här är vi då. Det dök upp för första gången på 6:e hålet med massa procentsatser. Här är Hovland och Hatton på 11:an. Jag älskar ju data golf. Jag älskar statistik och så här. Men det här, hur lyckat var det här greppet för sändningen? Vad säger ni? Fridropp eller plikt? Fridropp. Jag tror för att den icke-golfaren så förstår de liksom lite om... De får en liten heads up på vad som kommer att skall. Däremot så, de skrev mycket sådana här, detta var ju från Outcome IQ. Det är det vi dömer här. Så. Sen hade de även så här bara statistik. Det var någon som skrev att på 9:an, den som har slått längst drive, har 50% av gångerna har den vunnit hålet. No shit, Sherlock. Mm. Alltså, vad ger det oss? Liksom? Oskar? Jag velar lite. En del gånger blev det inte 100% heller. Det kan man ju verkligen få. Jag vet inte om det känns kanske lite som de har jobbat på ett sätt att få in sin sponsor, Capgemini där. Mm. Och, kan man säga. Det är som Cisco i US Open när de har kristat in. Du ska ringa hem till din familj på den där extremt naturliga stora skärmen med en stor logga på. Ja, lite miniplick kanske. Jag är inte helt övertygad om den. Generellt tycker jag att sändningarna från Solheim och Ryder är under all kritik. Jag håller med. Och det är så få bollar i spel att man inte kan få. Jag fattar inte att du inte kan säga att om US Masters kan visa vårt enda slag och så kan vi inte visa en forsam med 8 bollar i spel för att inte säga slag. Programtiden är slut, men vi ska bara jättegott. Nea Ström, 3:a på LPGA. Johanna Gustafsson, stort grattis. Vinner på LET. Så vi får inte glömma bort damerna, även om det är Ryder Cup-helg, i all hast här i slutet. Oskar, Andy, jag sa ju dig, de kan ju allt om golf. Vilket härligt snack. Alltså, fattar ni hur mycket vi inte har snackat om Ryder Cup? Men jättetrevligt att snacka golf med. Ha en bra vecka. Tack, Johan. Och ha en bra vecka ni också. Ses vi nästa vecka. Ha det bra. Hej, hej.